Kära vänner, vi är ledsna att meddela det. Den folkkära artisten Lasse Berghagen är död. För hans sista bilder titta på video till slutet. En av Sveriges mest folkkära artister och programledare är borta. Lasse Berghagen dog efter en längre tid på sjukhus, uppger familjen för nyhetsbyrån TT. Han blev 78 år. Lars Berghagen, vår Larsan, har idag stilla somnat in efter en längre tids sjukdom. Som vi tidigare berättat genomgick han en hjärtklaffsoperation i september som kroppen aldrig återhämtade sig ifrån, skriver Berghagens familj i ett mail till TT. Den allmänna bilden av Lasse Berghagen är en glad gamming kavaj som är bra på att leda allsång. Så konstaterade dramatiken Marcus Birro i samband med att han för ett par år sedan skrev Berghagens memoarer, och tillade, men han har ett mörker och ett djup som jag kanske har fått locka fram. Mörkret och djupet var han mindre känd för, istället kommer många ihåg honom för sånger som Teddybjörnen Fredriksson, En enkel sång om frihet och Stockholm i mitt hjärta, och framförallt för TV favoriten Allsång på Skansen. Det var under hans tid som programledare, 1994-2003, som programmet blev en jättelik publikfavorit. Under de tio åren nästan fyrdubblades tittarsiffrorna i Sverige till över två miljoner. Våra kondolenser med hans familj, fans och deras vänner. För mer information, prenumerera gärna på vår kanal och kommentera i inkorgen.